Välkommen till Svinnytt, dagsaktuella händelser från landet bortom allt. Välkommen till Svinnytt. Väggen börjar bli varm. Reportage från en husvägg. För sent. Påskliljorna blommar efter påsk. Vad har hänt? Jägaren som försvann. Stort reportage från skogen. Två mystiska cyklar åker förbi. Vem tillhör dem? Snubbelfaran stor i skog och mark. I väntan på bussen, reportage. Så avslutar vi som vanligt med aktuellt väder. Jägaren som försvann. Vid sjutiden i morse försvann plötsligt en jägare i skogen. Ett stort uppbåd var ute och letade efter honom. Här är några bilder ifrån en av dem som letade. Man hittade mannen sittande gråtande bakom ett träd. Han hade känt sig så förtvivlad när han hade sett vad han hade skjutit. Så han visste inte vad han skulle ta sig till. Han sprang förvildad och förvirrad och allt möjligt rätt genom skogen och satte sig bakom ett träd. Sen dess har han suttit där. Stor snubbelrisk i skogen. Skogsstyrelsen går idag ut med en varning. Är ni ute i skogen, se upp. Det finns mycket att snubbla på. Ha på dig ordentligt på fötterna. Risken att ramla är stor. Bussresan. Vi här på Svinnytt har gjort ett litet reportage om bussresandet här på landet. Och ja, vi tänkte väl visa lite hur det går till. Och det som är det stora problemet och verkar vara det stora problemet är väl att man får vänta. Och väntan kan bli ganska lång. Här är en kille som jag tror att han har väntat i, jag vet inte, 2 eller 3 år.
väder. Ja, som ni kan se här bakom mig så blåser det ganska kraftigt idag. Och ja, trots solen skiner så är det ganska kraftiga vindar. Men det är nog antagligen för att ja, jag tror att det är väderombyte på gång helt enkelt. Så vi får se, våren kanske är på väg. Ja, solen har äntligen kommit tillbaka. Kan man ligga ute och bara ha det gott. Fåglarna kvittrar, det blåser. Solen skiner. Himlen är blå. Vad mer kan man begära? Sen ser man ju väldigt tydligt här nu att gräset håller på att bli grönt. Det är ju helt otroligt. Det ska bli så skönt nu när det är våras. Ja, som ni själva ser så ligger temperaturen på 14,0 grader utomhus. Klockan är 12.41-42. Och inomhus har vi faktiskt 23,4 grader idag. Det går åt rätt håll. Härligt. Ja, detta var allt från vädret. Får se vad som händer imorgon. Detta var allt från Svinnytt för idag. Tyvärr föll två av reportagen bort, men vi återkommer med dem imorgon. Ha en trevlig kväll och sov gott. Tack för oss.